Fiona! Oh my god, hatar Halloween alltså. Ska man ut sen eller? Tänkte ta några bärs. Nej, jag ska jobba på det här natteventet. Det är några som har hunnit en sneak peek. Lycka till. Vi ses. Spring! Vad är det ens utklädd till? Jag är high school douchebag ju. Så ser det ut varje dag. Vad är du här? Jag jobbar här. Innan ni går in så får ni lägga era mobiler i den här väskan. Okej, då får ni dra hem. Kul kompis. Jag tycker det är jävligt kul. Ja. Så du jobbar för oss ikväll? Tydligen. Okej, hörni, då kör vi! Jag vill jaga några jävla skådespelare som har en mask och allting. Du skådespelar, det är dockor här. Det var skitlänge sedan. Följde jag exakt ett år sedan. Hörrni, det var inte vårt fel. Han är här. Vi ska ta oss ut därifrån tillsammans.